Tja allihopa och välkomna till Gamegrannar. Jag har ju spelat tv-spel nu många, många år. Och under tiden man har spelat alla de här tv-spelen så har det dykt upp saker som man tycker är ganska coola, som man skulle vilja ha sett lite mer av. Så jag tänkte vi skulle göra en liten lista med fem spel på spel som har coola idéer som vi vill se mer av. Vad tror du om det här, Hiro? Är det något? Det låter spännande, för jag har ingen aning om vad du har planerat i den här videon. Nej, men då kör vi igång och hoppar direkt till spel nummer ett. Ja, första spelet är Double Dragon 3. Har du spelat det, Hiro? Ja, men det var länge sedan. Det är jävligt svårt, kommer jag ihåg. Jag tyckte det var skitsvårt. För man har ju bara ett liv i början. Och dör du så får du börja från början. Så jag har liksom aldrig kommit långt i det här. Men när man spelar här när man vinner så var det en sak jag tyckte var så himla cool. Vi ska se om jag kan lyckas. Det är ett grepp som finns. Ja, jag trodde du skulle nämna det här. Ja, kolla. Såg du greppet där? Ja, jo, jag... Ja, jag tror du skulle nämna det här. Kolla. Skulle nämna det här. Kolla. Skulle nämna det här. Kolla. Jag ska se om vi lyckas. Man kan liksom ta tag i motståndarna och slänga iväg dem så jävla brutalt. Jag tror inte alls det var det du skulle nämna om det här spelet. Nu ska se. Det är svårt att få. Man ska hoppa och trycka på A. Det gör den där coola flickbackbolten. Ja. Där! Ja. Visst är det lite coolt alltså? Ja, fast jag var helt säker på att du skulle säga det här med att när du låser upp nya karaktärer som funkar som dina extra liv. Ja, så är det. Jag trodde det var det du skulle nämna om det här spelet. Nej, det där greppet jag tycker är så himla coolt. Ja. Och det är så coolt att, att de flyger verkligen in och är det i väggen så liksom så studsar de liksom. Precis. Så det var future nummer ett, Double Dragon 3, greppet. Ja, nästa spel är Zero the Kamikaze Squirrel, tack Hiro, till Super Nintendo. Ett plattformsspel, har du spelat det, Hiro? Som hastigast. Ja, det är många som har missat det här spelet faktiskt, tror jag. Så det är även ett tips på ett spel som kanske folk har... En hidden gem kanske då? Ja, precis! Bra, Hiro! Då ska vi se, vi kan visa lite hur grundkontrollen funkar i det här spelet. Det finns en cool feature i det här spelet som jag gillar. Jag tror att med det här spelet hade de bugg i sig till PAL. Att när man kom till sista bossen så hängde sig spelet. Ja. Ja, för mig i alla fall. Så här ser spelet ut. Ganska cool. Du kan göra, vet du det, nunchak och du kan hoppa. Och du kan dubbelhoppa till och med, Hiro. Det är det bästa jag vet. Men inte det som är det coolaste. Det finns även en cool attack som är den här. Att man kan... Trycker man neråt och hopp så gör man så här dyk... Ja, han är ju en flygekorre. Ja, precis. Så han gör ju sin flyg... Heter det? Move. Men nu ska jag visa det coolaste. Nu ska jag höja lite här också. Vi ska se om vi kan få till. Det man kan göra, eftersom man är en flygekorre, så kan Zero liksom... Man kan dyka så här. Och sen kan man liksom... Så här, ser du? Jaha. Och ju mer fart du har... Ja, så tror man det är okej. Ju mer fart du har, vet du det? Ja, när du åker så här. Ju längre och snabbare åker du så. Okay. Så man kan liksom så här åka. Och det är också så här grejer typ nästan alla sett en annat spel. Det är lite Super Mario World fysik, ja, känns det som. Precis. Vi ser om jag kan få till en till här då. Och så får man värsta farten, ser värsta Sonic farten tror jag. Fast grejen är meningen att man ska egentligen senare i spelet så finns det banor där du ska hoppa lite plattform. Och då måste du verkligen tajma in så att du liksom åker i trånga passage här. Det är skitcoolt. Jag tyckte det var lite coolt ändå. Ja, absolut. Och det har man inte sett så många gånger, att man kan dyka så här coolt. Hur många spel har du spelat som ekorre, tänkte jag säga? Det är väl Conker. Men han är ingen flygekorre. Nej, han är en fyllekorre. Ja. Ja, bra. Ja, vi hoppar ut till nästa spel. Ja. Spel nummer tre är Rockin' Cats till NES. Man får välja bana här i början, lite Mega Man. Ska jag bara se. Vilken Mega Man där. Jo, ett plattformsspel. Som har en väldigt cool feature. Han har den här boxningshandsken. Och den tänker man ju ganska vanlig så här i början. Det är coolt att du kan ju använda den för att liksom flyga. När du boxar i marken det, så kan du liksom... Oj, nu vill jag bara... Det är svårt att förstå om man inte... Man kan precis boxa neråt så man flyger extra... Så kan man inte måla den framåt. Kan det blir lite som med DuckTales, men du måste tajma liksom och slå neråt. Eller snett neråt, för att studsa åt olika håll. Det är och så kan man även svinga den här, va? Så här va? Det där var ju lite Mario-style, tänkte jag säga. Men det som är coolare är, senare i spelet, nu har jag kanske kommit till den senare banan just nu. Men senare i spelet så kan man ju hoppa mot väggar och så här. Det blir som vägghopp fast du använder... Ja, precis. Det är nästan så går det att speedrunna med den här boxningshandsken, tänkte jag säga. Det här spelet är ju hemskt i slutet. Alltså efter slutbossen så får du köra några sådana alternativa banor. Ja, just det. De är typ omöjliga. Ja, men det är såhär trick-style-banor. Ja, precis. Och jag tror du får evigt med liv där eller någonting sådär. Så att du kan hålla på i all evighet. Men det är ett bra spel. Folk ja, absolut. Men det är den här boxningsgrejen. Och så också den här grejen. Jag har inte sett det så många andra spel. Förutom DuckTales liknande. Ja, fast det är inte samma sak med DuckTales. Nej, det är inte riktigt inte. Då.
Men som sagt, vi klipper in lite klipp här där man hoppar på väggar. Det är ju lite... Oj. Eller ner i hål. Eller ner i hål. Men nu hoppar vi till spel nummer 4. Ja, spel nummer 4. Det är Blackthorn till Super Nintendo. Det heter ju Blackhawk, va? I Europa, Andreas, tror jag. Ja, det är jag säker på. Och det är faktiskt Blizzard som har gjort det. Mm, precis. Så det är lite coolt. Sjukt bra musik. Verkligen. Har du spelat här, Hiro? Ja. Jättestämningsfullt spel. Som Prince of Persia kan man väl säga att det är... Det är mycket, mycket trögare och tyngre det här, tycker jag, än Prince of Persia. Lite mörkt och coolt. Vi ska se. Trollen som garvar åt det ibland när de gör vissa attacker och grejer. Det här då? Han är ju så cool den här karaktären. Ja. Om man kan lägga ner sin shotgun så här. Bara det är ju hur coolt som helst. Man stoppar in den innanför tröjan där bak. Och att man kan gömma sig så här i skuggorna. Det är det som är coolt när man står och skjuter mot fiender så kan man så här. Men det är inte det som är det coolaste i då. Han är, du ser ju hur cool han är. Solarsögon, linnen, tajta jeans, shotgun och hockeyfrilla. Han har ju alla, allt som är så. Jag undrar vilket årtal det här spelet gjorde. Och han laddar han om vapnet också. Men, nu ska jag visa, nu är det väldigt rått. Så nu får vi, ja. Ja, nu är det. Nu är de här fångarna. De här fångarna råkar väldigt illa ut. Jo, man kan skjuta så här egentligen. Så är tanken man kan skjuta. Men trycker man på Y så kan jag sånt här. Kolla nu. Nej, det går inte att skjuta ut de här eller? Det var ju tur för dem då, tänkte jag säga. Att du kan skjuta bakom ryggen. Vi ska se om vi kan skjuta han då. Nej, du måste skjuta. Vi hoppar till riktiga spelet. Så, vi var i practice mode förut i då. Så jag tror det var därför. Det man kan göra, man kan skjuta sådär. Och det, vet du, jag hade så, ibland när man råkar skjuta de här misstag när man var liten. Jag mådde så dåligt, för det här är liksom good guys. Ja, man ser ju på dem att de mår ju inte bra. Nej, det ser ju här, de mår ju inte alls bra. Men för att vi ska kunna demonstrera det här skottet så är de perfekta måltavlor. Förlåt killar, det hänger ju så rått där också. Ja. Men visst är det lite god, man kan skjuta bakom ryggen, det är där jag vill komma till. Ja, precis. Det saknar man i spelet, att man kan göra så här lite coola skott. Ja. De har ändå liksom wasted en hel knapp åt att man... Ja, man kan skjuta baklänges liksom. Jo, men alltså det är ganska logiskt. Ibland kommer du fina bakifrån, då måste man snabbt reagera på det. Ja. Så det är bara så här coola detaljer jag spelar. Om man springer mot väggen här så tar han emot sig så här. Ja, så händer det. Verkligen så här, och så kan man även göra lite coola rolls så här. Kan du huka och skjuta bakåt? Nej, jag provar precis. Det är inte det. Så, men det är bakom ryggen skottet med den hårda killen, det är liksom det är coolt alltså. Men nu hoppar vi till sista och spelet. Det är nummer 5. Spel nummer 5, ett spel du och jag älskar, Hiro, som vi spelar väldigt mycket när vi lärde känna varandra faktiskt. Ja. Street Fighter Third Strike, säger man väl. Alltså Street Fighter 3, Third Strike. Så säger man, tack. finns till PlayStation 2 och Dreamcast och du kommer även till Xbox 360 och sådär. Originala Xboxen också. Ja, precis, original Xbox. Och det som är coolt är det här, vi har ju snackat om det här massa gånger tidigare, Hiro, men det var några år sedan nu tror jag. Det är att det här har en cool feature och det är att du kan göra parries, alltså man slår bort slag. Så att kommer ett skott mot dig och du... Helt enkelt bara trycker mot på styrkorset, eller spaken. Så slår du bort attacken, oavsett vad det är egentligen kan man säga. Ja. Ja. Även en super eller en vanlig slag eller vad. Du får liksom bort, det tar ingen skada, ingenting. Inte så många faktiskt spel har den här featuren, det finns några andra jag kan nämna om en liten stund. Men jag kan visa hur det funkar. Så om Ryu skjuter mot mig här, så trycker jag bara mot så slår man liksom bort skottet liksom. Och det är så jäkla skön... Känsla, det går liksom inte att beskriva den, hur då? Hjälp mig. Ja, nej, men det är väldigt unikt. För att i ett vanligt sådant här spel ska man ju blocka när det kommer attacker. Ja. Och då tar man ju skada av sådana här specialattacker. Men nu slår man ju bort dem istället. Och det blir ju så mycket roligare. Alltså, gör på man till något sånt här mitt i en fight så är det liksom så härlig. Ja, precis. Fast nu kommer ju Ryu-spelaren, nu om man spelar en riktig match, kommer ju aldrig stå och glo. Nej. Efter han har slängt sin eldboll fullscreen, för han kommer aldrig slänga den fullscreen ens. Nej. Så det är ju bara för DMA. Det här är liksom training mode där man kan öva på såna här parries. Nu får datorn, han parry allt. Man ger på. Men det är så, jag älskar det här. Det är väl typ Mark of the Wolf, så har du spelat det, Hiro? Ja. Där kan man ju också göra samma grej, fast då ska du dra bakåt. Då liksom absorberar du slaget och får tillbaka lite liv istället. Så det är också en form av parry. Men jag skulle vilja ha ett plattformsspel där man har tänkt kontra eller någonting. Kommer ett skott så kan du liksom så här. Nu får jag ett i bakhuvudet jag spelar ganska nyligen. Du kanske tänker på Alien Soldier till Mega Drive. Nej, det här är ett nyare spel. Ja. Som du skulle... Ja, jag kommer inte... Ja, men det finns några enstaka sådär. Men inte som är utnyttjade på samma coola sätt tycker jag. Så. Nej. Jag älskar ju så här att det blir så
det här blåa skenet som blir liksom. Kommer du ihåg hur det såg ut i de alltså Street Fighter 3, 1 och 2? För när du gjorde en parry där, då studsar man från varandra. Aha. Du blir nästan som en deflekt eller liksom. Ja. Som... Man är grym på parry alltså. Ja, det var de fem spelen jag kunde komma på just nu som hade coola grejer i sig. Hiro, kan jag utmana dig eller? Jag får se. Det är det som vi diskuterar lite när vi spelar in videon, att det kan vara lurigt att dema såna här grejer som kanske är i slutet av spelet eller sådär. Då så får du spela fram dit. Schysst lägger så här 50 timmar på att spela igenom några spel. Ja, jag hade ju tur. De här grejerna fanns ju i början på spelen, så det var ju passivt perfekt faktiskt. Men det var det jag ville visa. Ha det bra allihopa. Peace!